Det är 26 år sedan IFK Norrköping blev Guldköping. Den dramatiska segern mot Malmö på straffar var klubbens 12:e titel. Dagens Norrköping har inte samma ekonomiska muskler som storklubbarna och istället har man fått gå en annan väg. Vi hade liksom inte möjlighet att förlänga med de spelarna som lyckades hos oss efter 2012 där vi blev femma faktiskt. Och då valde vi att göra ett omtag. Så förut var ett ombyggnadsår där vi dels fick in några spelare utifrån, Al-Hadi Kamara, Arno Traustason till exempel. Unga spelare som gjorde sin första allsvenska säsong. Ett antal egna som gjorde sin första allsvenska säsong. Kom igen bara! Aktiva, aktiva! Ger man yngre spelare chansen, det de saknar ju erfarenhet. Och enda sättet att få erfarenhet är ju att spela. Och tar de då åt sig av det här liksom på rätt sätt och visar det som flera spelare gjorde förra året, då är det absolut värt att fortsätta satsa på det. Och det har man gjort. Janne Andersson har satt sin prägel på Norrköping. Halva startelvan består av egna produkter och det finns ännu fler i truppen. Trots att man var 4 poäng från kvalsträcket i fjol värvade man bara 2 nya och satsade på de spelare man hade. Spelare som kommer utifrån kommer till en grupp där lokala killar är en majoritet eller en grupp. Liksom. Så, det är lätt att komma in i Norrköpingslivet och det känns jätteroligt och kul för fansen också. Anfallsparet Kristoffer Nyman och Emir Kujovic har tillsammans gjort 29 mål. Jan Andersson har gett spelarna en stark tro på laget och sig själva. Vi kände ju varandra innan jag kom hit och han visste vad mina kvaliteter var, han visste vilket skick jag var och han gav mig den tiden jag behövde. Och det är klart att förtroende betyder jättemycket för en tränare, för det betyder att du kan, du har tålamod med dig, du kan liksom, som jag var det stadiet att jag behövde bygga upp mig, jag var ju skadad. Då gav de mig den tiden och liksom bygga upp mig själv och sen har jag fått spela matcher liksom och komma i form och det har jag gjort och det nu det visar resultat. Ja, som sagt, väldigt mycket har ju Janne betytt. Han har ju trott på mig nu väldigt länge och det är väl den här säsongen som jag har startat mest matcher och ja, som sagt, spelat varje match från start som jag har varit tillgänglig. Så det betyder väldigt mycket och det är väl på så sätt man utvecklas också. Norrköping leder allsvenskan med 3 omgångar kvar, 2 poäng före IFK Göteborg. Jag tror alltid att jag ska vinna guld i alla lag jag tränar. Men en kommer vinna och 15 vinner inte. Och är man bland de 15 så kan man inte gå och gräva ner sig för då blir det ett jobbigt liv så att säga. Man kan mäta framgångar på olika sätt. Och jag tycker vi har gjort en bra säsong så här långt och hoppas att vi kan fullfölja den lika bra.